Teddy, så mysig du er. Her ligger han da oppe blant alle kuddene. Det vakre lille huvudet. Men nå skal vi gå ut, va? Ja. Så der, ja. Nå er jeg på vei til Pingstkyrkan. Nei, jeg skal bare. Jeg skal på stan. Det er bra veder som vanlig. Gud, det känns som att det var jättelänge sedan jag vloggade. Så nu håller jag typ på att glömma hela tiden att jag ska göra det. Det får ju inte hända. Det vore ju fruktansvärt. Nu har jag i alla fall varit på stan för att inhandla alkohol. Surprise. Jag var inte säker på att jag skulle festa. Men sen så frågade min gamla klasskompis Lisa. Frågade om vi skulle festa. Och jag bara, ja då. Gummis. För jag se. Det blir kul. Det är inte så bra väder som ni såg. Men det är det ju aldrig. Så att det är ingen nyhet. Så jag vet inte vad jag ska säga. Hur är det? Med mig är det bra. Hur länge sedan vi sågs? Oj, jag är trött. Och det var jobbigt på stan. Alltså, förlåt om jag säger det här, men I hate old people. Och alltså det här måste ha alltså kommit fram då när jag jobbade på ett äldreboende. Det känns jag pratar ofta väl när jag jobbade på ett äldreboende. Och jag vet det är jättemånga som alltså tycker att det är jättekul jobb och de älskar de gamla människorna, men alltså det är inget för mig. Jag har typ fobi för gamla människor sen dess. Jag typ direkt jag såg nu ändå bara helvete en gammal människa. Det luktade äckligt och de bara pratade och så typ när de ska betala då bara nu ska växla den här 500 lappen till 2,20, en 10 och sen en 100 lapp och så tar det typ 10 000 år och jag står där bara. Så förlåt men det är därför jag vet jag sa ju någon gång bara ah, men jag vill typ bli 50 år. Och de bara vad du har levt halva ditt liv men ja därför att jag inte vill bli gammal. Jag vill inte bli en bara kan ni växla? Förlåt. Nu ska jag väl typ makea mig. Jag måste hinna spela in en sån här favoritvideo. Och det är kaos här. Som vanligt. Alltid på den just det här hörnet. Det är som organiserat kaos. Och gud vad varmt det är. Det är faktiskt varmt idag. Tur att jag inte tog jacka, jag tänkte göra det. Vad det ska säga. Ja, att det är så här kaos för att jag var tvungen att prova outfits. Det kan man ändå göra för jag vaknade så tidigt. Bara, ah, vad ska jag nu? Bara, ah, men jag provar outfits. Jag älskar att prova outfits. Även om man kan bli arg ibland. Men överlag är det kul att trixa och matcha och se. Passar det här? Och, ska jag ta de där skorna? Jag tror jag ska ha de här skorna. Jag har inte haft dem någon gång i sommar. Och... Jag älskar bara så här klumpiga klackar och i de här skorna jag blir väl typ så här 3 meter lång. Nej, det blir inte, men det känns som det. Och så tror jag att jag ska ha den här kjolen. Oj. Jag hittade den nu, den prislappen kvar och allt. Jag hade glömt bort att jag hade den. Den är från Mango. Ni får se sen. Ja. Nu ska jag tvätta mig. Hejdå. Tur att jag gick när jag gick för nu jävlar spöregnar det. Det syns kanske inte så bra på kameran, men jag trodde typ att det var tåg som körde förbi, men det var att det regnade. OMG vad det regnar nu. Bara det spruta från taket. Där. Jag har alltid problem och bara, vad ska jag ha för ögonskuggor? Jag funderar kanske på någon guldig kulör. Men jag har ju så många olika guld så då blir det som svårt. Men gud, typ den där är ju fin. Eller ska jag ta en mer... Nej, jag tar hellre den där. Eller den. Jag ska köpa den. Struggle is real. Nu ser jag OC. Det är så bra. Och där är jag. In progress. Är det dimma på den här eller vad fan är det? Det är typ regn. Hallå.
Jag kör på den här jumpsuiten som jag visade att jag hade köpt. Jag har ändå aldrig använt den. Kjolen, alltså det kändes inte bra. Jag, alltså mitt hår är ju fucking kaos. Jag vet inte hur jag ska lösa det här. Men jag vet inte vad jag ska ha för örhängen. Men jag tror jag ska ha de här skorna. För de gör mina ben 2 meter längre än vad de är i vanliga fall. Och det gillas. Hihihi. Vad ska jag för örhängen? Jag funderar. Jag ska kanske ha någon rosa. För det hade varit kul med en liten färgklick till det här. Men mitt hår. Nej, det här kommer aldrig gå. Ja, jag kände kanske jag måste börja agera om det ska hända något. Vi ses snart kanske. Okej, vilka ska jag ha? Nu är ingen hemma i mitt hus. Annars brukar jag alltid fråga mamma. Mamma, vilka örhängen? Det är som därför det är bra att ha en mamma som hjälper med örhängena. För jag tänkte nu, och när jag lägger ut det här, då har jag redan varit på festen. Men jag tror faktiskt. Så nu har jag den där där. Och. Det har varit ljust här. Den här. Men jag tror det blir de här faktiskt. För då tar det som, det finns liksom lite ljus i det här örhänget. Och då kopplas det ihop med skon så det blir mer kombinerad och genomtänkt outfit. Det där fattar jag knappt jag vad jag snackar om, men nu ska jag fixa håret som jag sagt 1000 gånger men som aldrig hänt. Alltså, nu är jag livrädd, kameran står så ostabilt så jag är rädd att vad som helst kan hända. Nej men röv, anus, ursäkta mig. Gud, jag har laddat mobilen! Jag har bara 16% kvar. Sådär, nu är jag tillbaka. Nu kan vi prata med varandra som vi brukar göra här på kanalen. Och jag ska fixa mitt hår och jag ska dricka lite energi. Jag har fått en finne här under. Så jävulst. Mitt hår är... Åh gud, jag kan inte ha prislappen kvar. Jag är alltid rädd att man ska göra det här. Bara, nu vet inte jag om håret åker eller... Något strå är det säkert alltid som för mig. Sådär. Alltså jag hatar när mascaran kommer under ögonen. Jag får alltid det problemet. Det spelar ingen roll vad jag har för mascara. Det blir här under. Jag ska klippa av nederfransarna. För det är att de läggs det så här. Mm. Gud, alltså mitt hår. Ja, sa jag det? Jag påbörjade kanske. Men att det har varit så konstigt. Känner inte igen det. Jag som varit rädd och förtvivlad på grund av det här. Förra helgen då var det att det bara var helt strävt. Alltså jättesträvt. Och alltså det tjorvade sig som, jag har aldrig sett sådana där tjorvar. När jag försökte kamma det sen då, det bara lossnade hår. Åh gud, det låter fruktansvärt och det var det. Men ni kanske undrar varför inte jag vloggade förra helgen. Eller jag vet, några har väl lyssnat ut det, men... Eller ja, det var någon av er som skrev. Gud, jag måste komma ihåg. Men jag älskar när ni skriver till mig. Alltså, jag blir jätteglad. Ja, det var en tjej som hette Maja. Alltså, Maja, du skrev det finaste mejlet jag någonsin har fått. Jag bara låg på jobbet när jag fick det. Satt så här. Maja. Oj, så här ska jag ta. Men jag har inte svarat, men du kanske såg att jag la till dig på Snap. Men jag ska svara på imorgon. Ja då. Ja, men jag vloggade ju inget förra helgen, för jag sa ju det att jag skulle på dejt med en kille. Ja, se, så det kan gå. Han som jag sa att jag varit kär i på beachpartyt. Alltså det låter bara så sjukt nu när jag säger det, för alltså, det var ändå inte länge sedan jag sa så här. Bara, en gång då var jag med en kille från Norge när jag var 18 år. Och jag fattar inte hur fan jag kunde vara med honom, jag kände inte han. Och den här killen jag var med nu i helgen, han hade jag träffat ännu mindre. Så ja, men jag kände bara KBK, som Rebecca Stella brukar säga. Kör bara, kör. Så jag var med han på PDOL. Från fredag till söndagen. Och jag vågar inte säga något mer nu. Jag kan inte berätta för alla om mitt privatliv. Men det var jättekul, alla som jag träffade på PDOL. Alltså, ni var så snälla. Jag önskar att jag kunde vara med er allihopa. Snart
snart när det är 30 000 på kanalen, då vill jag ha en fest och då vill jag att alla ska komma. Och om man är mindreårig så kan man få dricka, bara man inte säger till sina föräldrar att jag bjöd. Nej, jag skojar bara. Skojar bara hela föräldrarna, om ni ser här. Nej, gud, vi måste ha föräldrabud på kanalen, för annars blir det jobbigt. Åh, gud. Julan säger olämpliga grejer, va? Det här är solskärmbord. Det luktar så jävla gott. Jag har alltid bara haft XXL volume, för att jag vill ha volume. Men nu fanns inte när jag var på Maxi och jag bara, åh, jag pallar inte fara på en annan affär och köpa. Så jag bara, jag ska ta Poco. Men det jag upptäckte är att det här, när jag sprutar med det här, då syns det. Det gör det inte XXL. Fast nu har jag blont hår så det syns ju ingenting efter ett tag, men... Jag vet inte vad jag ska göra med håret, för jag vill att mina örhängen ska synas. Och de syns ju typ inte om jag... Oh. Det där kunde ha gått sönder. Det här har jag tänkt ha. Det blir de här. De har jag bara haft en gång. Jag undrar hur mycket av mina grejer jag äger som jag kan säga det om. Här har jag använt en gång. Så jävla fruktansvärt. Kanske ska sätta upp loggen. Då syns örhängena plus att jag kan slappna av. Vi provar väl. Ja, nej men, ja, vad mer har hänt med mitt liv? Mina emisarna, de är utomlands. Jag känner bara, fuck. Nej, jag skojar bara, inte fuck you, tjejer. Men jag har bara så jävligt tråkigt liv utan dem. Och jag känner bara, när... Alltså, det har bara hänt så mycket i livet och jag vill ju bara träffa dem. Prata med dem och pussa dem. Men nu kom de hem på söndag. Är mitt hår längre eller WhatsApp? Brukar det vara så här långt? Åh gud vad skönt det var att sträcka på benen. Jag suttit på mina ben. Aj, jag är alltid det och sen ångrar mig för jag får så ont. Alltså idag var det en så jävla obehaglig man. Alltså jag hatar äldre obehagliga män. Jag gick in på Systembolaget och då gick han så här jättenära mot mig jättesnabbt. Och så sa han någonting, jag hörde typ inte vad han sa. Men han var bara så äcklig och ful. Och sen så här, då gick jag in, bä. Jag var så väldigt som låg, bä. Jag ville ju typ inte skrika och vara arg, för då tänkte jag bara, nej gud, det vågar jag inte. Utan jag som bara låg lite grann. För han försökte typ skämta mig, jag tyckte inte att det var kul. Sen så här, då gick jag dit in och sen tänkte jag bara, nu är kusten klar. Och så skulle jag kolla bak för att kolla, bara, vad var det för psykopundare? Och sen då stod han så här och kollade på mig hela tiden, så jag var jätterädd. Det här var klockan 10 på morgon. Vad fan är ute 10 på morgon? Förutom jag. Nej men. Hata konstiga gubbar. Gud vad jag har snackat skit om folkslag idag. Nej förlåt. Mina extensions börjar växa ut. Lol att det går så fort. Jättejobbigt. Jag önskar att håret aldrig växte. Kunde man ha sina extensions för alltid. För mitt hår kommer ändå aldrig bli så långt som jag vill ha det. Det kan jag ju räkna med. Theo! Han ligger där borta ensam. Och jag såg hur mycket det regnade så han har ju typ varit dyngsur och fått jättekonstig frisyr. Som jag. Jag ser inte klok ut, jag kan inte ha, jag måste ha en nere. Eller hur? Det är svårt det där. Jag vill inte ha uppsatt hår för det är sjukt ful. Jag är nog ful som det är. Jag ska inte göra det värre. Undrar vad klockan är egentligen. 3:50. Snart borde min mamma komma hem. Hon är och rider på hästar. Alltså jag vill också rida på hästar. Alltså fatta, nu är sommaren över. Jag har inte gjort ett piss. Inte ett piss typ. Nu börjar den mörka perioden igen. Fan, jag vill fan dö. Jag klarar inte av en till vinter. Och nu kostar värmefilterna 600. Så jag kommer att dö. Jag har inte råd att köpa en. Åh. Så det var några som undrar vart den här killen bodde. Kan ni inte från den här stan utan från Kiruna. Så om ni tycker att jag har en rolig dialekt, då ska ni höra han. Jag tycker inte att jag har någon dialekt. Det är som konstigt när det bara, åh, din dialekt.
Jag bara, va? Vadå? Det är ingen dialekt. Pratar ju helt normalt. Tydligen inte. Sen tror inte jag har mer att berätta, om jag ska vara helt fucking ärlig. Jag har inte så spännande liv. Jag jobbar på dagarna. På kvällarna sover jag. Jag går och lägger mig ungefär vid här nio. Jättebra tid tycker jag. Älskar att sova. Och nu har jag fått fast den här nu med våld. Åh! Kanske ska ha det så här då. Åh! Så här är allt när jag ska fixa mig. Jag har håret på 10 000 olika vis. Provar kläder 10 000 gånger. Så jag sa ju i morse var jag uppe och provade kläder. Sen var jag bestämt mig. Men sen kände jag ändå bara, nej jag kommer att byta igen. Så det är klart jag gjorde det. Men nu måste jag spela in min favoriterfilm. Vad heter det? Video. Så vi kan göra senare. Jag kan klippa. Okej, okay, nu är det på. Jag kan klippa jävligt mycket innan det här ska bli. Hej! Tänkte göra min hårtutorial som man nu gör på YouTube. Först börjar jag med att inte ha tvättat håret på kanske 2 veckor ungefär. Så att det är ganska stripigt och hänger. Och man har lite dreadlocks så här. Och man får inte borsta det innan man fixar det. Nej, då. Nej, för att alltså, det blir jättefult om man har alltså, ja. Fint hår. Man fan kan ha fint hår på klubben. Och så nu har jag en plattång här. Och jag plattar ju aldrig året för jag ser ut som Justin Bieber. Oj, satan, så vad är det för jävla plattång? Jättevarm! Alltså, jag kände det. Jag bara, kan ju inte... Ja, och så när man då har en sån här dreadlock här. Då plattar man bara den. Så då ser man här att det blir som en extra tjorv. Och det blir ganska fint. Killarna brukar säga på klubben, ja men gud, du är så himla fin i tjorv. Jag, alltså killarna älskar tjorv. Ja, alltså. Ja, både uppe och nere, så att säga. Jo, alltså nej, man ska spara ut allt vår. Ja, och allt låta det tovas. Det där klipper jag bort. Kan du blurra? Visst har du haft någon sån här blurr någon gång? Ja, när jag pratar om att suga kultur, ja. Bip! Ja, och så tar man då lite plattången så här. Mm. Och så ska man gärna ha urtvättat hår. Alltså jag färgade rosa och sen så tvättade jag bort allt rosa. Men nu är det som medelrosa, det är ju snyggt. Lite mer som en som min drink. Passar fan perfekt. Det här kan man köpa på ICA. Vad är det där? 7,0. Jättebra alkoholhalt. Smaka. Jag har faktiskt jättebra. Tror jag att jag dricker de här. Ja, men alltså, de smakar ju ingen alkohol alls. Gud, den var faktiskt mycket godare än vad jag trodde. Ja, men alltså om du jämför med typ, ja men päronsider, Kopparberg, man bara. Ja. Jag kan inte vlogga här själv. Theo? Ja? Jag ska försöka platta håret nu med en hand. Gå sådär va? Jag kan ställa mina nya följare här på glaset. Och så kan jag fortsätta. Jo, som sagt. Man plattar då. Och man får inte borsta. Ja, och så stänger vi av den här. Var den här du satte på, Sandra? Nej, okej. Okay. Jag måste bara säga det, om Sandra någonsin lägger upp det här så vill jag tacka er för att hon har 30 000 prenumeranter. Alltså jag är så jävla stolt över henne för hon är så fruktansvärt duktig. Theo! Nej, gud. Theo! Nej! Theo! Sandra! Ja, hände en liten incident. Det är med Theo. Just det, men hår. Jag är inte så duktig på swingers. Jo. Mitt motto är så här. Att du ska vara nöjd med dig själv hur du än ser ut. Jag bryr mig inte ett skit om hur jag ser ut. Och jag känner mig lika fin ändå. Det var nog det. Theo, ska du se en? Nej men usch, jag är också ganska allergisk mot djur.
lite obehagligt faktiskt. Men han är lite otrevlig. Så vi hörs en annan gång. Hej då. Ja, vi filmar vi igen. Hej. Den här låten. Vad heter den? Den här är dålig. Theo, har du druckit nu? Är han berusad? Ja, det är för att du dricker vatten. Vad tyckte dina followers om din frisyr? Så det är jättemörk. Kolla, man ser ingenting. Han är fan lika bra nu. Nu firar vi 30 fucking K på kanalen. Woohoo! Theo! Men vad fan är det här för skit? Du hatar min iPad. Jag kan inte med en iPad. Det är oj, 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 oj. Inga vad sökte du på? Du har inte sökt på något. Den igen. Inga träffar. Jag bara börjar prata. Ja, men här är bra. Why not even build them? Men ingen jävla remix. Vi ska väl ha det real. Vänta, verkligen. Daniel, artist. Alltså jag såg ett klipp på YouTube på två killar som var typ så 10 år och bara en var Daniel och en var Jacko. Och de var så himla, alltså jag ska visa det sen. De var så himla söta bara. Yo. Yay. Vem är du? Kommer du på rutten? Du är Jacko eller? Är det Daniel då? Jag är Dani. Är det här Dani? Ett och två. Du kan ju, jag kan ju. Jag var kepp som inte såg att du hade mer än vad jag förväntat mig. Jag var kepp som uppskattade dig. Och nu så är du med en annan man. Och tror jag förstår att du kan inte träffa mig mer. Du ska få randan. Ska jag veta. If you wanna sing a sing, if you wanna be my lover, we can be good my friends. Nej, men han gittar ju, han har ju barn och grejer. Vad fan ska jag ta en bild på er? Vad fan tror du? Sandra. Vad fan tror du, Sandra? Jag kan ta en bild på dig om du vill. Nej, det här är där handen var på YouTube. Har du YouTube? Nej. Jo, det är du. Det är fan Sandra. Det är fan Sandra, the celebrity. The celebrity of YouTube. The Swedish lady. Eller hur, Lisa? Vad fan, du måste se på något bättre mål. Du hittar chipsen. Kom då, nu gittar vi fan. Men det är ditt. Alltså, vad är det gott? Det här, alltså jag har det här. Det är den här killen. Jag kan inte ta klockan. Vad fan är du? Det här är den här killen. Den är flera om den klassen. Men då är jag i alla fall inte så där. Vem har låten? Bra! Nej, inget. Ja, fajsan! Det är bara rätt att spela den igen. Nej, Sandra, vad fan! Sandra! Sandra! Kom igen! Kom igen! Sandra? Ja? Alltså, det fanns ett skohorn, helvete! Men ta skohornen, fucking retard. Fast med ett sånt här. Ja, ta på dig det ändå. Svårt är det. Ja, sådär. Är du dum i huvudet eller? Ja. Jag tycker att du verkar lite... Oj, förlåt! Lite ramlig idag. Låt Lisa ha en snöring. Jag ramlar ju inte. Så är det okej. Okay. Jag ser att du är nykter så det spelar ingen roll. Du är god. Ja, tjej då. Sån här skor har jag. Nästan. Ja, men du är tjej helt enkelt. Fy fan vad jävla. Han kom så långt. Being a girl, oh my god. Så jävla sen. Sebastian. Alltså, ta en vecka. Ja, men Sebastian är ju så... Alltså, det är något såhär... Såhär du. Om du är för full för att gå hem, jag tror inte du får däcka här, tyvärr. Jo, det tror jag. Han har sett kameran. Den ligger här. Okej, okay, bra. Här. Hej! Jag vet inte hur man stänger av. Vänta. Okej, okay, då kör vi. Då kör vi. Round 2. Nej, stäver. Min kamera dog igår. Det finns inte jag kunde säga något mer. Men såg jag var med Lisa, a.k.a. Lois Moisan. Sen gick vi på Oles. Det är det jag kommer ihåg.
Nej, jag ska bara. Nu är jag lite bråttom faktiskt. Så jag ska fara med mamma på Solbacken för att hon måste hitta en outfit för hon ska på en polares bröllop. Oh, så jag måste dricka, jag håller på att torka ut sen och fara dit. Så let's go. Theo bakis. Oj, nu blir jag förbannad. Filma inte mig. Seven Heaven, Solbacken. Ja, Theo blir jätteglad. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the lolo. Och dem jag letade. Nu har jag duschat. Så här fint är det. Jag är så jävla bakis så jag har på att dö. Fy fan, nu ska jag aldrig mer dricka alkohol igen. Jag lovar. 20 år. Nej, fy fan, dåligt imorgon. Här är dagens outfit. Jättesnygg grå musbyxa och muströja. Väntar jag på att maten ska bli klar. Jag kan inte prata sånt har jag. Oj, jag trodde jag filmade på mig men det var visst upp i taket. Jag ska försöka överleva. Annars så blir det här min sista video. Hejdå. Kolla, vi har provat några nya pommes. Ser de goda ut? Theo då? Fanny, vilket jävla liv! Jag hör inte av med ljuden. Hur är det, Fanny? Käften. Så otrevlig människa. Hej. Här är jag. Jag har fan inte gjort något vettigt nu. Sen jag bara redigerar videos och så. Jättejobbigt för jag är jättetrött. Bakis. Döende. Så jag undrar om jag ska ge mig nu och bara gå och lägga mig och sova. Jag måste ändå upp typ så här. Fem. Jag känner bara åt. Det skulle vara så jävla skönt att vara lite ledig. Jag har inte varit ledig sedan i jul. Jag var inte bra på vlogga i helgen. Inte bra alls. Jag ber om ursäkt. Det var som för att jag glömde bort hur man gör. Den ska jag försöka bättra mig. Är det jobbigt att jag har på en film? Jag vet inte vad det är för film. Jag har inte sett någonting eftersom jag bara har redigerat. Så jag kanske ska stänga av datorn och lägga mig och se på filmen. Så är jag kanske lite pigg imorgon fast när det kommer ändå inte vara. Så det är typ ändå kört. Men ja, det var allt för nu. Ha det så bra. Hejdå.